Och välkommen till en helt ny video. I dagens video så kör jag en av de första scrimmatcherna som jag nästan... Alltså, jag har kört en del scrimmatcher genom min karriär, eller vad man ska säga, i Fortnite. Jag har kört väldigt mycket turneringar också, scrimmatcher och sånt där. Men den här videon vi ska kolla på idag, eller reagera på, det är en av mina första scrimmatcher. Och det här var från, vad kan det ha varit, 1-2 år sedan någonstans. Tilted Tower och massa andra städer var... liksom i Fortnite då. Så jag tänker att vi ska kolla den här videon. Ifall ni vill ha en del 2 där jag kollar på någon annan scream match, glöm inte att tumma upp, så kanske jag kan göra det i en framtida video. Vi ser här, jag spelar med Stretch. Ni som kanske inte känner igen Stretch, det fanns förut, jag tror inte det finns kvar fortfarande. Man använder det för att man skulle få lite bättre aim. Men som ni ser, det ser väldigt... jag tycker inte det ser så nice ut. Men det var nice att spela med det när det väl gick, liksom. Men när man väl kollar på det så här så ser det inte så jätte... inte så jättelätt ut. Det ser nästan svårare ut att spela så här. Ja, alla får mig, absolut. Man hör mig bara lite. Jag ska höja lite. Jag hade in-game-ljudet var mycket högre än min mic då. Men jag tänker att vi ska typ kolla på nästan hela videon. Så att det kommer vara flera tillfällen där jag inte pratar, men man kanske hör mig in-game istället. Och här, det var någon bakom mig, jag missade honom. Va? Vad gjorde jag? Det var ju en grabb där. Åh, oh, just det. Ja, oh, nu vet jag, hörni. Det var så att det fanns scrimregler. Det var regler som sa till exempel, du får inte fightas före fjärde zonen till exempel. Och en till sak, ni ser ovanför min kamera, alltså inte den här kameran, den andra, så står det usecode PX mellanrum guldleochet. Det var min förra kod, men nu har jag en ny kod som är guldleochet, så har du missat det så får du gärna skriva min kod i itemshoppen. Kom inte hit, kom inte hit, kom inte hit, liksom här, gå. Det är folk som är du. Tack för subben. Jag hade 5000 subs här, kolla. Om ni kollar just över kameran. Vi är välkommen att streama, vända, vända. Så ser ni, 5337 följare. Det där var min såhär subcount. Jag såg hur många följare jag hade. Jag ser till någon liten extra. Alltså det är väldigt svårt att höra mig. Har du fight just nu? Nej, inte jag, men han. Ja, okej. Alltså väldigt tyst. Ja, tredje zonen. Yes, David. Jag vill bara... Jag gillar, såg ni nyss, min kamera, alltså inte den här kameran, min gamla. Jag vet inte vad jag gjorde, men jag gjorde någonting som skakade hela kameran. Jag tror det hände fler gånger i videon också. Sen, nu har jag en studiolampa så att färgen i ansiktet ändras inte lika mycket. Det är väldigt mycket saker som har hänt sen den här tiden liksom. Alltså jag saknar flygplanen. Va? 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 Det där kan inte vara möjligt. Va? Jag snurrade runt på väggen så fastnade planen och gick sönder. Jag har aldrig varit med om något sånt. Aldrig. Nej, inte han. Åh, oh, wow. Kolla om han är... Hoppa av, var står du? Okej, bra, tack. Hoppa av, var står du? Vad gör jag? Det var gött att inte lagga, åh, oh, wow. Det där var kul att göra. Åh, oh, wow, du hoppar av, så jag tänker inte det. Vänta på berget här. LOL.
Med snipern eller? Just det, redeploy fan. Det saknar jag också, alltså jag saknar de gamla vapnen. Jag saknar allt som är OG egentligen. Jag hoppas att vi kommer någon gång få välja liksom. Jag hoppas att vi någon gång i Fortnite kommer få välja så här att man kan typ gå tillbaka till OG-mappen eller så här OG-saker, det skulle vara fett kul. Jag måste sitta själv i alla fall, annars är det typ kör. Paradise Pond. Det, jag tror det är just bakom oss. Det är bara om just bakom oss, tror jag. Eller jag vet inte. Vilken var det som sköt? Okej, du tar över flyget. Ta över flyget, okej? Okay? Ta över flyget. Ja, jag kommer hoppa här och ta kista, sen kommer jag gå i rift sen, okej? Okay? Okej, de hoppar av på mig. Det här är... Okej, de är friendly allihopa, tror jag. Eller, jag ska se. Jag tror det. Friendly, så sitter jag och skjuter mot dem. Ja, han står emot det. Ja, för det är... Jag kommer upp i lipsen. Catch me. Åh, oh, nej, nej, jag kan inte ta på. No! Åh, oh, nej, så tack. Asså. Åh, oh, tack. Jag måste Polar Peak där borta också. Kolla rakt fram där typ. Ja, inte neråt där uppe. Kan du landa planet då? Ja, för det är folk här. Lol. Jag tror de kommer fighta. Ja, ingen skäl. Det är ett bandage. Ja, det är bra. Ska vi dra iväg? Jag kan lämna mig mot det. Okej, det är nice. Shift kanske inte någon. Alla där såg ni, en kamera skakar ja, till. Games. Ja, kisten här, kan du ta över flyget? Jag måste landa och ta kisten här för. Kan du ta över flyget? Jag bara stört. Störtar okay. Ner med flyget rakt ner. Vart är skölden? Hallå? Vart är skölden? Jag har hittat medkit i alla fall, jag måste ta det på flyget. Man får inte döda den, tredje zonen. Så nästa storm, när den börjar gå inåt, då får man börja döda. Smart. Big brain. Rift to go, men ingen sköld. Det är typiskt. Jag ska kolla i det här. Med laden. Nope, inte där heller. Ta en flyget och... Det är lite ledsen. Ja, oj shit, det är 4-5 lag på airdroppet här alltså. Oh, nej, what? Jag hoppar av, va? Jag skulle ta över flyget så hoppar jag av istället. Antar att det inte finns någon mer airdropp. Dabbe, tack för din sub. Och det, vänta, kan du ta över flyget? Är du redo? Ta över flyget. Jag kommer landa där uppe och ta kistan bara. Eller kistorna. Det är typ 3 stycken. Inga. Wow, var är skölden? Hallå? Epic Games, har ni glömt att stoppa sköld i det här game? Eller inte det? Nej, ingen sköld där heller. Nej, jag hittar på riktigt ingen sköld. Där kommer Big Shielden. Tackar. Helt öppet också. Måste vi gå ner och hämta... Backa bak såhär då. Ta inte P90, skoja. Ska du ha P90? Nej, du får ta den. Jag tar hellre en grå SMG än en Legendary P90. Vad var felet på mig? Men vad i hela? Okay. Skjuts ändå i planet. Det är alltså, skjuts ändå. Oh shit. Jag får ta över ett plan alltså. Den är låg. Ja,
Vi tar dem och då kan vi replace dem. Oh my god, vad gör jag? Jag åker rakt ner i det. Ja, jag kan inte bygga. Haha, den var snygg. Jag kan ta bygga. Ha, den var snygg. Jag tog ingen damage på honom förutom när jag sköt med flygplanet. En jätteligt en låt. Välkommen till Dark Tale streamen. Vi har en anka i streamen. Ah, shit. Jag kan inte aima idag alltså. Nu är det aimet som inte... Jag laggar typ ingenting, men det är aimet. Prismo, välkommen till streamen. Jag kör 1080 gånger 1080, jo, känner jag grej. Jag replacer lite här i huset. Vänta, I'm okay, det är där borta. Jag tror att chilla bara. Alltså jag gillar replacen utanför zonen. Hej Ossi. Ja, det är folk i boxen också. Så länge vi inte tar skott kommer inte de ta skott. Ja, de där tar skott. Jag kan dricka mini, dricka mini. Ja, jag håller. De får granater på sig. Ja. Jag är i zonen, kom till mig. Ja, jag boxar upp. Får du hjälpa min team med? Jag är inne. Vad, jag kan inte edita, va? Jag kan inte edita min vägg. Du rotera. Hallå? Långt åt vänster eller långt åt höger. Samma, jag orkar inte. Jag har en rift to go. Det är mest värt att använda rift to go i den här zonen. Nu bara rifta. Rifta, vad gör jag? Jag känner att jag spelar dåligt. Vi måste mova nästa zonen. Du har ingen larpad eller något. Jag kan placea larpad. Okej, Turtle, jag har firecam på dig. Bygg in. Kom ner, det är mer värt. Kom. Kom ner. Behöver två firecams. Ta en till sen bara. Den är 20 spelare kvar. Om det skulle vara en streammatch nu eller så här riktigt stacked, då skulle det vara typ 50 pers kvar. Om man tänker liksom, om man skulle gå in i en scream match nu som är jättestarkt. Titta i en liten box. Jag tror 40 på den. Taggar 40 på själv. En av sniper SE. Ja. Vi riftar nästa zon, okej? Okay? Vi kommer rifta sista sekunden, okej? Okay? Här. Det är en av dem som är. Jag hoppas jag väntar i luften, jag får inte dyka nu. Måste vänta. Ja, lycka till. I alla fall. Jag kommer landa här på high ground. Don't trap. Åh, back killen. Nice.
dagen 100. Lockan låg. Oh my, jag fick han där. Det där var ändå ganska snygg kille alltså. Jag måste dra ner, jag måste dra ner. Där skulle jag bara slängt massa vad heter det? Vad heter de nadesen jag har på mig? Jag vet inte vad de heter, ni ser mitt inventory. Det är de som fastnar om man kastar. Alltså jag vet inte ens om jag vinner den här matchen, jag är osäker för jag har inte kollat på den här videon. Oh, jag minns den här matchen när jag spelade den här. Då. Jag ska inte ens... So, vänta. Zonen går upp på berget tror jag, om det här är den match jag tänker på nu. Rotera in i huset. In i huset. Jag tror det är det. Eller? Vi får se, om Sonen nu går upp mot berget så kommer jag ihåg den här matchen alltså. Jag kommer ihåg den från streamen om den nu är den här matchen. Jag kommer titta. Det är ändå lite sjukt. Åh, där! I där! No way! Jag måste upp på berget. No way att jag kommer ihåg den här matchen alltså. Jo, jag måste upp. Upp, jag kommer ta Sonen, nej! Vad gör jag? Jag kanske dör här. Jag kommer inte ihåg om jag dog eller om jag vann. Jag lever. Nej, jag klarar mig. Jag är bakom dig. Bygg inte bakom dig. Okej. Okay. Längt, längt. Fyra kvar. Aj, shit. Ah! Jag tror en mot en mot en. Okej, okay, jag får killen. Nej, okej, okay, det är en duo. Nu är det jag mot en till spelare. Han är på high ground. Jag skjuter ner. Jag taggar han. Han taggar mig jättehårt. Och jag vann matchen. GG, hej hej YouTube. Välkommen till en helt ny video. Glöm inte att like och subscribe till det. Och så ses vi nästa video. Hej då. Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.